Mina damer och herrar, vi ska alltså hylla Rory Gallagher här nu då med några låtar utav bandet från Fagersta som heter Rory and Gang. Vi ger dem en varm applåd. Och vi börjar med en låt som heter Calling Card. Smoking hot coals.
bästa för att leverera det vi kan också. En liten rättelse bara. Jag är lite känslig för att det är jag som är från Fagersta. Gitarristen är från Norberg. Han har ingenting med Fagersta att göra. Jag har ju fan bott i Fagersta hela livet. Trummisen, han är från Söderverket. Han har ju ligger ju nära. Fast han är rätt goda ändå, gubbarna. Och vi är lite äldre än 18-19. Thank you.
piano man is really laying it down. The all bartender's eyes are steeple. So why tonight should I wear a crown? The joint is jumping all around me, and my mood is really not in style. Right now the blues want to surround me. But I bring that back to wine. I'm a million miles away. We'll be right back.
till det. Skillnad. Jag är extremt van vid efter alla år att ha basriggen bakom mig. Nu har man en liten låda här som ska återge det man är van. Det känns lite konstigt, men jag hoppas att jag inte missar allt så mycket. Tack för det. Tack.
Då tackar vi för oss. Born again. Tack.